Jättespännande och mycket nya intryck. Mycket inspirerande talare. Jag känner att jag har fått med mig mycket verktyg och idéer hur man kan arbeta agilt inom organisationer. Så det kommer hjälpa mycket mig i mitt arbete. De bästa grejerna tycker jag med den här typen av konferens är att den blandar dels att ha väldigt duktiga och kunniga och kompetenta personer, men också att ha såna här open space coffee sessions där vi kan skapa tillsammans också. Kombinationen är helt fantastisk. Det här är ju rätt saker. Alltså allt som ligger utanför systemutvecklingsområdet men som är samma värderiktning är jättespännande att lyssna in på. Det mest spännande här nu är ju det här med självstyrande team. Så jag har fått med mig ganska mycket tankar som man skulle kunna implementera. Ja, rätt direkt i vår organisation. Det som jag känner är det viktigaste, det är ju all interaktion jag ser här med folk från alla möjliga branscher, olika positioner, att Agile verkligen sprider sig. Det är inte bara IT-företag här som det kanske var i början, utan nu ser vi det i hela svenska samhället egentligen. Jag tycker att det här känns väldigt roligt för att se vad nästa steg hos oss, vad det är. Det är det som lockar mig att komma hit. Jag rekommenderar absolut att i alla fall komma en dag av dagarna på Agile People. Gärna den första dagen om du är lite ny och vill grotta ner dig, så gå liksom första och andra dagen gärna. För andra dagen består av mer workshops för den som är lite mer energisk och sådär. Så det tror jag. Jag rekommenderar verkligen Agile People.